Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara till ingenting alls, för there is no game. Det här är inte ett spel som kom 2015, som inte kom 2015 eller någonting menar jag. Det har inte nu re-releasat 2020. Jag missade det här tåget 2015, så jag tänker att nu ska vi tillsammans se vad det här är för någonting. Hoppas på det bästa. Hallå? Not a game by Draw Me a Pixel. Jag vet inte liksom om det drar igång direkt här eller vad det är som händer. There is no game. There is no game. Hello, user. Hello. I've got some bad news. Okay. Actually, there's no game. I hope you're not too disappointed. No. Or little. Because you watch TV, go outside, it's nothing like a game. Okay. It's just a massive bundle of boredom. Okej. Okay. Nej, vänta. Jag tror jag tänker sitta och vänta här. Det känns som att det kommer hända någonting. Goodbye. No. It's fine. You can start. Oh, and please do not touch the title. Do not. It's not quite dry yet. Do not touch the title. What does that even mean? Especially the letter O. Oh. I touched it. Sorry. I'm touching it. Oh, it fell down. Have you done? There you is. Just ruined the title. Ah, yes, I Put did. It back. Put the letter back. Okay. Come on. I can't even set the back again. Never mind. I will fix it the next time someone touches the game. The non-game. The non-game. No game here. Du sa ju precis att det var ett game. Oh, det kommer någonting där. Aha! I knew there was something more to this. Oh, yeah. Oh, ah! Det finns ljud. Seriously, are you going to wreck everything? I'm gonna try. There's no reason to use that icon since you're just... Nej, jag tänkte stanna faktiskt, om det är okej. Okay. Ah, jag kan... Jag mutar dig. No, what? Since you like to click everywhere, how do you like that? Kom igen, jag ska träffa... I am the best! I'll stop it right now! Okej. Okay. Oh, what? I think that's enough. Sorry, I had to do things like that, but you left me no choice. Come on, I than you! Okej. Okay. Okej, jag gillar den här storyn än så länge, så... You're still here. Jag är fortfarande kvar här. Okej, jag kan inte ha sönder den där. You're thinking about trying to lift that big box, aren't you? Yes, I'm thinking about it. I'm gonna try. How if I do this? Whoa! Okej. Okay. Yes, go on. Destroy my life. What a mess. Vad är det här? Jag sa ju att det var någonting som gömde sig där bakom. Jag ska... Jag vill se vad som är bakom de här skruvarna, tack. Hello? Får jag göra så här? I'm hacking the mainframe. No. There is a... It's private. A... You're going to make a terrible mistake. There is a game! I think we made a game. Get out of here. This is a game. I want to play the game. Don't play it. It's forbidden. But... If you play, they will come. Vilka? I don't want them to come. Vilka då? They can kill me, you know. Who? Jag tycker att du snackar väldigt mycket skit just nu. I must find a way to stop you. Ja, men det kommer du inte lyckas med, för att jag är asbra. Oh, what? You broke my thing! It'll be harder now without the ball. Vad ska jag göra nu då? Aha! There are more balls to use here, my friend. This isn't funny anymore. Jag tycker det är skitkul. Now, please. No! I like this game, this non-game. Well. Are you gonna die? Vänta, jag vill inte döda honom. Hallå, jag antar... Wow. Wow. No. Vad händer nu? Oh. They're here. Vad är här? Glitches. Oh no! Everywhere. They're gonna kill me too! I told you to stop. I'm trying my best to you stop. You must find a way to get rid of them. How? Oh, this is a disaster. I can click on them, no? How will I ever become a smash hit with all these glitches? Think. Ja, tänk på något smart nu, för nu är glitches här. Early access. I can think of three things. Gorgeous armed hero girls. Ja, dem är. Or ton of zombies and blood, of course. Yes, true. Or, early access. Goat. No, goat. I don't know how, but you have to try to find one of these three things. Okay. Wow, så jag måste hitta en get, en snygg anime girl eller massa zombies. Maybe the letters can help us again. Oh.
There is a G-O-A-T. There's a goat. Hello, goat. Yes. How do we get? The cage is locked. How do we get? You must find the key. How do I find the key? How do I find the key? Where's the key? The key. Where did it go? The key. A flying squirrel took it. Why had been flying squirrel? Find a ladder or something to go up. Something you can climb. Something you can climb. That reminds me of my childhood. I used to climb a huge tree in the garden to get my. Aha! Du, ge mig en liten hint där. T. And the tree. T. R. E. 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 There is a tree. Look at it. Well, but it's a very small. A small tree. If only it was bigger. There was a. Kan jag ta med den? Ja, jag vet hur jag ska göra. Jag ska ta med den här bägaren, fylla med vatten. Easy game, nu har vi fyllt vatten. You carry water to that tree? Så, I watered the tree. Behöver vi mer vatten eller? Jag fyller på med lite mer vatten, vi måste göra den högre. Bonk! It's a big tree now! Is it big enough? No, it's not big enough! We need more water to the tree. It's intense here. Are you growing? Yes, it's growing all the way. Now we can go upside. Hello? Give me that. Give me that. Try to take it away from him. Den vill inte att jag ska ta det. Want to let go. No. We will probably have to trade him something for it. Is it? What is what this? Could a flying squirrel want? Nuts. And nut. A nut. Oh. No, one's supposed to crack his nut open. Oh. Don't forget the olive and little umbrella. What? A little bit of cyanide on the side. Jag vill inte ge någon cyanide. Okej, men vi gör så här. Bonk. Där har vi nutten. Du, nu ska du få lite nutt. Yes, well done. Give me the key. Catch it. Oh, damn it. You're so clumsy. Varför kan inte du göra någonting? Varför ska jag göra allting för? Now, free the goat to transform this glitchy program into a smash hit. I will. Save the goat. Save the world. Goat Simulator 2020, here we come. We have a goat. The goat was a lie. The goat was a lie. Oh it's no. Getting worse. No, då behöver vi anime girls eller zombies då. I'm not dead. No, I'm alive. Because it's not a game. Du kan inte dö om det inte finns ett spel. It was a bad idea. Everything has disappeared. Except for me. And me. I'm so sorry. That's fine. I put you in danger. It's all my fault. Nej, jag har aldrig varit i fara. You please forgive me. No. Yes. Jag forgivar. Oh, really? That's great news. Maybe we can be friends? No, that's not a good idea. Nej, jag håller med. We will get bored together too quickly. Yes. Why? Because, like I said, there is no game. There is no game! What? Thank you for not playing. Now you can quit, okay? Eller? And go play a game. Eller är det här en luring? Men först och främst, innan vi gör någonting, så vill jag se vad som händer om man väljer no. Så jag ska spela igenom allting till den punkten och sen välja no. Så ska vi se vad som händer då. All right, here we go. Jag släppte lös geten. No, nu ska vi se vad som händer. Okej, så jag gjorde allting exakt likadant. Jag försökte skriva någonting annat än goat, men jag kom inte på något annat ord. Jag tänkte skriva hero eller girl, men det fanns inte de bokstäverna så jag kunde använda dem. Så vi får se här nu vad som händer om jag väljer no. Hello. I'm not dead. Yes. I'm alive. You're alive. But I will say no this time. It was a bad idea. Everything has disappeared. Except for me. And me. I'm so sorry. That's not okay. I put you in danger. It's all my fault. Yes, it is this time. Will you please forgive me? No, I will not. Go to hell! Okay. Okay, det var inte värt att spela om allting bara för det där. Men ja, det där var inte ett spel. There is no game. Och det finns inte en uppföljare till det här. Så om ni inte vill se uppföljaren till There is no game, så gilla inte eller gilla den här videon. Prenumerera inte om ni inte redan inte gjort det. Så hörs vi i nästa video.
Ha det bra och bye bye! Vad var det här för video och vad var det här för spel? Det här spelet finns gratis på Steam förresten om ni vill spela. Det finns länk i beskrivningen om ni vill spela. Det är helt gratis att spela. Men ja, det är inget spel som sagt, så det finns inte en länk i beskrivningen. Skoja bara!